Tack för ordet, fru talman. Under en allt för lång tid har vi haft moskéer i Sverige som gång på gång hamnar i skandaler när de genomfört verksamheter som på olika sätt skadat samhället. Det handlar alltid från religiöst sanktionerad prostitution till att sprida homofobiska och antisemitiska budskap. Ett exempel är Malmöimamen Bassem Mahmoud som i 2 år spred sina antisemitiska åsikter från sin moské innan Malmös kommunala bostadsbolag förra året beslutade att inte förlänga moskéns hyreskontrakt. Men exemplen är otaliga. Homosexuella i allmänhet är inte välkomna i Sveriges moskéer, vilket är systematisk diskriminering. Vad kommer civilministern göra för att stoppa dessa moskéer från att sprida kvinnofientliga, homofobiska och rasistiska budskap? Tack för ordet. Tack, statsrådet Erik Slottner, Kristdemokraterna. Varsågod. Fru talman, jag tackar ledamoten för frågan. Och jag får nog konstatera att den inte riktigt ligger på mitt ansvarsbord. Jag vet inte riktigt hur ledamoten kopplar detta till just civilministern. Vad det gäller civilsamhällesfrågor och trossamfund så ligger det under Jakob Forssmed som socialminister. Så att, men överhuvudtaget har ju regeringen det på mycket stort allvar naturligtvis vad det gäller religiös extremism, var det nu än kommer någonstans. Men vi får inte heller göra misstag att dra alla religiösa samfund över en kam heller, utan vi måste ju gripa in och agera och reagera där det sker. Men vi är fullt medvetna om att det har avslöjats religiös extremism i flera moskéer, och det har förekommit budskap i en del moskéer som naturligtvis är helt oacceptabla i ett demokratiskt samhälle som Sverige, och det reagerar och agerar vi emot på många olika områden, ska jag säga. Men frågan får nog ställas vidare till ansvarig minister. Tack för det. En kompletterande fråga, Nima Gholam Alipour, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för ordet, fru talman. Det är rätt märkligt att dessa moskéer kan bedriva sin samhällsskadliga verksamhet och gång på gång hamna i skandaler på grund av att de sprider hat och skyddas av religionsfrihet. Politiker i Sverige måste börja skilja hat från religion. Misogyni är inte religion. Antisemitism är inte religion. Politiker måste kunna skilja mellan gudstjänstlokaler och dessa ondskans nästen som sprider hat i samhället. Tack för ordet. Tack, statsrådet Erik Slottner, Kristdemokraterna. Varsågod. Fru talman, självklart ska vi reagera. Varje gång det förekommer hatpropaganda, oavsett var den sker, så måste vi naturligtvis reagera. Och vi som regering och många av mina ministerkollegor har reagerat oerhört kraftfullt emot en antisemitism som vi nu ser sprida ut sig i vårt svenska samhälle och som ökar otryggheten och rädslan hos den judiska befolkningen. Detta är någonting vi tar på mycket stort allvar, och flera åtgärder från flera olika minister har ju presenterats för att komma åt den mycket oroväckande antisemitismen. Tack för det.